Hej Matilda! Då så har ju vi ett besök nu. Och innan vi börjar så ska du få det här ämnet av mig som står för nuläge. Och du då berättar för mig vad jag kan hjälpa dig med här idag. Men jag känner det här att det tar väldigt lång tid för mig att komma igång med saker i skolan och jag skjuter upp allting till sista minuten hela tiden. Okej. Och när märker du att det är ett problem, det med att du skjuter upp saker? Nej, men det blir ofta så att jag sitter uppe alldeles för länge, kvällen innan någonting ska lämnas in och att jag inte sover tillräckligt då. Så jag är inte utvilad när det är dags. Okej. Då så Matilda, då får du lägga ner ditt N på marken framför dig. Och då så ska vi gå vidare så kommer du att få ta Ö för mig som står för önskat läge. Och med det så vill jag fråga dig, och hur skulle du vilja att det skulle vara? Nej, men jag hade väl önskat att jag planerade tiden bättre kanske. Och under ändå lång tid förberedde mig så att jag kan korrigera och ta den tid jag behöver utan att jag känner att jag är stressad och inte blir klar. Om du jämför med hur det är nu jämfört med ditt önskeläge, vad tänker du skulle vara bättre då? Men jag tänker väl att det skulle göra att jag känner mig mer förberedd för de uppgifter som jag har framför mig och så att jag kan ta mig an dem på ett bättre sätt. Okej. Och då får du lägga ner ditt Ö så långt ifrån som du tycker att du är ditt N. Så. Och så ska du få en ny skylt eller lapp av mig som är ett H för hinder. Och du har pratat om att du skjuter upp saker. Och vad är det du tycker är besvärligt? Men det besvärliga blir ju att jag inte sover som jag ska och att det liksom sätter stopp för mitt lärande, tycker jag. Det blir mycket så att jag gör andra saker istället, kanske kollar på TV eller sitter på telefonen eller det kan vara saker som att träffa kompisar också, men att det blir liksom uppskjutet. Är det några inre hinder som du ser? Jag tror att det är lite så också att jag inte kommer igång för att jag vill att det ska bli så bra. Så att det är liksom, jag skjuter upp det för att jag vet liksom inte hur jag ska börja. Och så funderar jag på, ska det se ut så här i dokumentet eller så här? Och så ändrar jag färger och grejer istället för att sätta mig och lära mig det jag behöver kunna. Och det tar ju också väldigt lång tid som gör att jag inte kommer igång med det jag faktiskt ska göra. Okej. Och då kan du få lägga ner ditt hinder då mellan ditt N och ditt Ö. Nästa bokstav som vi tar upp är R som står för resurser. Och på det som du har beskrivit nu, vill du berätta om en annan situation då du har löst något liknande problem? Jag har ju, när jag har jobbat tidigare eller så har jag jobbat mycket mot deadlines och så, och då har det egentligen aldrig varit ett problem med att komma igång i tid och sånt, utan det har ofta löst sig ändå med schemaläggning och sådana saker. Ja, och hittills så här långt, hur har du löst liknande problem? Men mycket att schemalägga min tid och bestämma mig för att den här tiden ska jag sitta och göra detta, så att man inte riktigt kan skjuta upp sakerna på samma sätt. Okej. Och är det någon person som du brukar ta hjälp av när det här uppstår? Nej, det är det nog faktiskt inte. Okej. Då kan du få lägga ner ditt R. Ja, precis. Du ser vad luckan är. Det är alltså mellan ditt önskeläge och ditt hinder. Det du ska få nu som sista bokstav, det är ett A som står för agera. Och nu har vi pratat lite om det här problemet som du har sökt för. Vad tänker du skulle kunna vara ett första steg för att ta tag i det? Men jag tänker mycket att jag behöver bli bättre på att planera den tiden som även är liksom bara avsatt för kanske pluggtid, och att bestämma mig för att jag ska göra den här specifika uppgiften. Inte bara
tänka det som pluggtid utan sätta lite mål vad jag vill åstadkomma under den tiden också. Vad skulle du säga är vad du behöver för att ta tag i det här? Ja, det är med en kalender och liksom skriva ner vad jag ska göra när. Ja. Det låter klokt.